Nej, jag har ju varit. Och den här? Vad är det här för stället? Den här bossen har jag inte sett. Jag vill bara raida. Hallå! Hej, vi. Hallå! Vilka tror ni att ni är anfall? Nej, jag har sagt. Hallå! Det här är en raid! Hallå! Vill du lyssna på musik? Ja, gärna. Vad är det för musik? Peace-musik. Eller det kanske... Vänta, har du en sån här man blåser bubblor med? What? Oh! Vad är det för jävla skit? Här. Varför var ni redan beredda på att göra ett spektakel liksom? Ni är såhär scenperformers redan liksom. Det där måste jag ha. Hur får man ta på sånt? Vänta, var det till och med Minecraft-låten? Ja. Det var så talangfull. Och så bubblar alltså. De visste vi skulle hit. Du, vi har kommit med en request faktiskt. Ja. Vi har byggt Sveriges bästa tågbana. Ja. Och ni har blivit invited till att åka ett tåg igenom den tågbanan. Va? By the way, jag bor i norr. Bor du i norr? Ja. Men... Är det här norr? Är det här inkräktare här? Nej. Så länge han inte har en kniv med sig så han inte kan backstabba oss liksom, så... Ja. Men okay, det är också bubblor, kör de fredliga. Kom här du. Okej, det är inte det finaste tåget just nu. Du men, det är det första tåget vi någonsin gjort och vi hade inget bättre tåg som hade fler sitsar i sig, så... Nej, om ni sett min chokladmaskin så skulle ni veta att jag inte är skinkig. Skinkig kanske. Oj, vad hände? Åh, nej. Nu är vi där. Åh nej! Okej, jag stannar. Tåget. Hans tåg. Oh my god. Jag hörde att... Fåret. Jag hörde att någon var skinkig. Okej, vi är redo allihop eller? Är alla här? Tror du? Ja, men då kör vi med världen. Ja, vart är musiken då? Här är Vincent. Oj. Jag visste inte att vi var på Liseberg. Ja, det. Just wait. Måste göra sådana steam. Tydligen kan man göra bubblor under vattnet. Jävlar. Ja, men vadå, bubblor finns väl under vattnet? Inte så bubblor. Jag har aldrig försökt. Ser ni ens spåren? För mig existerar de inte. De börjar existera när vi kommer dit. Okej, här kommer världens brantaste backe. Vi är ganska säkra på att det är det. Okej, det var värre att se det i first person. Åh nej, jag råkade av! Vad the hell? Nej! Ni behöver säkerhetsbältet. Vi stannar i världens brantaste backe. Nu åker vi tillbaka. Vart är jag? Är du vid liv eller är du inte vid liv? Hela min skärm glitchar. Det snurrar typ 18 000 varv. Ja, det brukar snurra huvudet lite när man är yr och sånt. Vet. Men det är sånt som händer när man åker i attraktioner så efter. Alltså, jag har ju varit skeptisk hela tiden och det där hjälpte inte mig precis. Bam! Vi är framme på destinationen. Ja, okej, nu behöver ni bara betala såpbubblor. Ja, men då... Tack så mycket. Vi får en choklad också. Åh! Fan, någon annan fick den. Hur fick jag upp den där? Robban whisperade till mig om jag ser han. Ja, jag ser det, Robban. Ja, oh, han är helt liksom avsvimmad. Han klarar inte av det. Det var det du sa förut, att har man liksom inte ett bra hjärta så kan man aldrig klara av den här åkturen. Jag kan inte prata någonting helt så. Han ser ju helt så här neddäckad ut med huvudet i marken. Alltså. Vart är jag? Är du vid liv eller är du inte vid liv? Hela min skärm glitchar. Det snurrar typ 18 000 varv. Robban hörs inte till en.
Han hör oss inte. Han är helt avdäckad. Wow. Men ska vi testa ta bort hans säte? Vänta, jag måste fråga var han är någonstans. Ja, men vi måste först åka till en station i så fall. Vi kan slå ändå här. Jag bygger en station här framme. Ja, bygg en station där så backar jag in. Okej, så han kan slå medan han är svimmad. Ja, men det är bara så här dödsryckningar, jag vet. Okay. Han drömmer om någonting nu. Ja, jag åkte till stationen. Bubblor och musik. Är han här nu? Tunneln i luften. Okej, okay, kolla om vi kan slå sönder säten nu. Är han här? Du lever! Det funkar! Vad händer? Jävlar. Vi åkte en väldigt häftig åktur. Jag förstår att du svimmar den, men... alltså det... Ja, svimma. Jag gjorde mer än bara svimma. Koma. Nu viskar Robban till mig igen att han hör oss inte igen. Är borta. Ja, han har svimmat igen. Okej. Okay. Glöm inte peka finger och svigge dig nu också. Måste man göra det för att åka tåg? Är det ja, men det är bara för att alla är liksom... Alla är united och så har han byggt en... Ja, exakt. Det jag sa precis. Det är rätt. Det är man 100% hörde under vatten. Ja, exakt. Men han har ju byggt en mur. Han vill ju vara borta från oss, liksom. Vem är det som jag åker ännu längre? Jag tror det är en spion. Nu, alltså. Vem det är någon som kör. Vem är det? Jag tror ingen kör. Vem är det som kör? Ja, men vill ni inte åka hem till mig? Jag blir ledsen. Kommer krocka. Kan man åka runt en cirkel där borta? Nej, okej! Vilka lever? Jag ser under marken. Ja. Jag tågade. Wow, nej, jag ser inte. Jo, jag ser också bugget. Det är ett får som styr det där. Det fåret har lämnat ett universum. Spöktåg som jag ser. Jaha. Ja, vart tog vår musiker vägen? Akta er från spåret, det är lite kaos på spåret. Där! Som sagt... Musik är allt bättre. Som sagt, jag fortsatt tvivlar på den här banan. Men... Mm. Ja, alltså den här kraschen drog ner min recension ganska mycket. Nej. Jag har fortfarande, jag har satt 1 av 5. Vänta du, Marcus! Kommer ha fortfarande vara 1 av 5. Marcus blåhus sprängdes. Efter 1,5. Vem lät dog? Jag dog inte, nej. Oj, vem dog? Oj. Vi får göra en memorial. Alltså... Just att det är 1 block också. Han var en sån fin vän. Synd. Nu kommer vi aldrig få våra maskiner byggda. Vi kommer aldrig utvecklas. Aha. Och det kom tillbaka nu. Och fåret överlevde. Kolla chokladsäten. Vad fan? Vad fan? Det var får som körde dit. Det körde in i oss. Oj. Nu. Vad hände nu? Vad sprängdes nu? Oh my god, de här tågen alltså. Alltså, mitt tåg, det säger att det sprängdes igen. Jag tänker bara inte ifrågasätta vad fåret håller på med. Alltså, jag ser det blinka fram. Det ser spöktåg typ. Spöktåg, ja, exakt. Jo. Men väldigt snabbt. Jag tror det försöker komma fram igen, men det verkar inte gå jättebra. Jävlar, alltså. Det här var en åktur. Ja, det här var en åktur. Okej, så vi kan åka hem nu bara. Jag skickar hem. Nej, men varför åker du igen? Ja, nej, det här är inte säkert. Vi ska åka hem nu. Hem det, men det vägrar lyssna på mig. Nej. Vad säger den här doktor Tid? Lyssnar någon fan? Nej. Hoppa på fan. Alltså, jag vet inte om ni ska åka dit. Jag tänker... Vad fan gör han? Hoppar av ett tåg så... Oh my god! Det var en bra idé. Varför sa du ingenting, Dr. Tid? Jag tror han gjorde
Ett beslut. Okej, kryp ut ur tåget. Jag inte ska åka. Jag tror jag sitter fast. Någon vindbrand på den. Tja, då gör du rätt val att gå tillbaka. Min grav är i luften. Nice. Jag tror, alltså, jag tror jag får ge noll stjärnor nu. Noll stjärnor? Alltså, det var ju typ 10 dödsfall på ett år. Fåret har blivit slaktat. Så du borde ha stjärnorna på grund av det. Jag är ner på en halv av femma. Ja, just det. Jag tror inte jag har introducerat mig till er här. Hej, vi bor på landet där borta. Vi alla bor på sidan. Hallå, jag bor på landet där borta. Ja, jag ska göra mat. Jag har typ Det är lugnt. Jag behöver ingen skjuts. Nej, du behöver inte skjuts. Det finns här borta. Jag tror vi kan göra det här med. Nej, men du är kraften. Jag kan bygga ett nytt tåg här borta. Okej. Ska ni bygga ett till tåg och krascha in? Vi ska försöka ta oss hem. Sådär. Vänta. Alltså, det ser ju inte säkert ut, men visst. Vänta, det här är säkert, tror jag. Ja. Alltså. Åh nej! Vad gör ni där uppe nu? Rädda oss! Ja, jag kommer. Jag hörde bara skrämmen. Varför försöker folk åka tåg när vi försöker åka tåg här? Man. Alltså, jag sa ju att vi har såhär dubbelspår. Ja, men vad fan. Rädda oss, Mad Max. Ja, hur fan ska jag komma upp till? Nej! Ja, det är ju för fan kraftan av dem vi slog till. Skulle vi hem eller? Ja, vi skulle precis hem. Ja, vi skulle sätta det för. Jag sa precis att det tåget vi byggde upp såg inte så mycket mer säkerhet. Och så tittade jag bakom mig, kom ett annat tåg full fart rakt mot oss. Oh, där. Okej. Nu kör vi. Okej. Hej då. Glöm att komma tillbaka. Nej, tack. Jag trodde inte de skulle köra också när vi körde. Alltså. Den här vägen är definitivt någonting. Det ut. Okej. Det känns som att tåget åkte iväg utan oss. Okej. Alltså, ja. Laddar inte. Men nu har vi ju minst fått räls mellan oss så att vi ska så här main centralen här i berget. Mm, precis. Det är nära till oss båda. Ja. Så du ska bygga en hiss ändå så det kommer ni här eller? Ja, sen har jag också tänkt att på typ högsidan eller på någon av sidorna ska man kunna svänga in och ta så här coal refuel station. Typ. Ah, okej. Okay. Så att man kan, jag tänker att om alla har så man kan ha så här, ett kol och köra dem snabbare. Mm. Och så har man så här refueling station i berget. Okej. Okay. Och sen att man kan så här, bygga tågen och så här ha alla material för tåg här. Ja. Och typ så här rälsförråd och sånt. Så om man ska bygga ny räls så går man in hit, hämtar räls och... Ah, okej. Okay. Jag tänkte fråga om du har koll på de här automatic craft, eller mechanical craft. För att vi har inte riktigt fått dem att funka än. Får man se. De är typ overstressed eller vad det är så. Vi ser om Robban hör oss nu också. Hör du oss, ja. Robban? Hä? Okej, du hörs va? Ja, typ. Okej. Okay. Typ, det är bra nog. Ja. Jag frågade Wille om han kunde hjälpa oss med det här. Ja. Jag har ju inte fungerat sån här hemma på mitt berg. Mm. Men vad händer om ni testar koppla in den då? Vi har både testat från den här sidan, men vi har även testat från det här vindkraft, eller... vattenkraftgrejen här. Aj, aj. Ja. Vi råkar alltid gå in i den här. Jag byggde nyligen en
ungefär likadan version hemma hos mig. Men lite längre bort så inte göra gå in i den. Mm, förståeligt. Vi ska bygga en stor fabrik här sen så vi slipper börja gå in i den här. Har ni en sån här? Vänta, jag kan kolla med den här. Ja, ni ser på den här. Om ni har goggles. Ja. Sen är ju minus 1200 av 1000. Okej. Okay. Så ni har ju för mycket saker inkopplade. Ah, okej. Okay. Så er SU går ju för högt. Så om ni kopplar ur några saker så kan ni köra den. För den här kräver ganska mycket isar på. Mm. Hjälper jag det även att... Oj, hjälp nu. Gick in i den. Oh! Hjälper det att göra en ny vattengrej som den här, ja, bara... Alltså grejen är, ni kan totalt ha 1000 SU. Mm. Och ni vill ha typ 3000 SU ut. Så den blir overstressed med 200%. Okej. Okay. Så det bästa hade ju varit... ja, exakt. Om skaffa en till källa till craften. Eller skaffa mer källor av kraft. What? Så länge, om ni vill kan ni låna den hemma hos mig om annars, men... Oj, ja. Ja. Men här har vi craften, som du bara lägger upp receptet där kan jag sätta på den. Okej. Okay. Ska vi se, jag tror det var... Kommer du ihåg? Det var en sån sten i mitten, va? Och sen så var det typ... Ja. Något sånt här tror jag, va? Och sen var det... Vad var det mer? Det var en till här. Ja, just det. Oj, jag är fullt med sten snart. Ja, det här, ni ser den maskinen. Och så trä runt. Bara vanliga plankor, eller? Antar jag. Jag tror det var det. Så. Just så. Hej. Hej. Hur vet du, stänger av den här? Jag har för mycket sten. Jag antar jag kan bara... Så. Vänta, va? Den ploppar sönder. Ah. Men, kan man ha stonebricks där? Det stod att man kunde ha det, ja. Det, jag har ett endsight. Jag har ett endsight, men... Ja, jag testar det. Bara en vanlig endsight. Okay. Ja, jag, det såg jag ju på mina. Så. Ja, vi kör på det. Konstigt att man ploppar. Sådär. Kom igen, ploppa inte. Oh. Ja, så. Oh. Sådär. Hey. Nice. Sådär. Men alltså, om du kollar här bak så har jag en massa sån här. Och jag bara kopplar ut mina grejer när jag behöver. Mm, okej. Okay. Så bara rör runt hjulen. Ja. I det här fallet så vill jag bara göra det så för att sätta på, eller så för att sätta på min rälsgrej. Ah, okej. Okay. Men sen även typ här borta har jag så dedikerad till en liten fabrik. Och så ser ni där borta har jag en windmill för min träfarm. Ja, just det. Och just en sak jag skulle fråga er innan, men jag glömde, var ska man kunna köpa två kor eller någonting? Jag vill ha läder för en chanting. Mm, ja, det är du som har i så fall har tagit hand om mest om korna. Du kan få två kor för att du hjälpt oss. Om du vill. Okej, okay, sure. Så bara gräver lite hål för åter. Jag vet inte hur vi ska få ut dem dock, men... Jag vill bära dem. Ja, just det. Ja. Nice, men ja. Tack för det. Nu kan jag faktiskt skaffa jag hittar inga andra kor i närheten. Mm. Ja, att... Tack själv för att du fick låna maskin och ja, allt. Det är såna grannar där. Ska vi gå ner och testa de här crushing wheel nu? Ja, det kan vi göra. Yes. Lycka till. Yes, tack. Lycka till. Ja, du med. Mm. Ska se. Oj, fel. Det var lite fel, lite hjul. Så. Sådär, ja. Så om vi nu går upp här, jag tror det ska gå och bara kasta ner den. Okej, okay, det blir gravel då.
En till gravel. Får vi se kan få sand genom kobbel va? Ah nej, det är... okej. Okay. Så då tar vi all gravel. Och sen kastar in det igen. Ingen aning hur man ska göra allt det här automatiskt sen. Men... Då borde det bli sand. Då blir det en sand. Så slänger vi in på den här och så det blir clay. Ja. Så när vi får sand här nu snart. Okej, okay, så här. Sand. Och sen kastar vi in det här. Och då håller den på att torka. Och nu lägger jag clay där. Mm, ta det. Ja. Men det måste ju finnas något sätt att göra typ en iron farm i moddet också. Typ som en generator eller... Jag vet inte. Någonting.